Hej! Då är det dags för division av potenser med samma bas. Vi tar några exempel. Första exemplet, 3 upphöjt till 7 dividerat med 3 upphöjt till 5. Och nu för att visa varför det blir som det blir så skriver jag först ut täljaren och nämner den som multiplikationer. Alltså 3 upphöjt till 7, det är 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken 3-or som multipliceras. Och nämnaren är 5 stycken 3-or. 2, 3, 4 och 5. Om du kommer ihåg hur vi gjorde när vi räknade division med bråk, det vill säga eller multiplikation överhuvudtaget, hur man får förkorta, så vet du ju att vi kan förkorta här med 3. 3 dividerat med 3, det är 1. Så de tar ut varandra, de tar ut varandra, de tar ut varandra, de och de. Så parvis, en från täljaren, en från nämnaren, 3 dividerat med 3 är 1. Så kvar blir 2 stycken 3-or i täljaren, som är samma sak som 3 upphöjt till 2. Nu, hur skulle du kunna gjort det här lättare? Så du skulle slippa det här mellansteget att alltid skriva ut. Det blir väldigt arbetsryckt i längden. Om du ser på exponenterna. Jag har 7 stycken 3-or i täljaren och 5 stycken 3-or i nämnaren. Och kvar får jag 2 stycken 3-or. Det vill säga, jag förkortar bort lika många från täljaren som det finns i nämnaren. Det här gäller endast om basen är samma. Annars får du inte göra så här. Men om basen är samma så kan man alltså förenkla bort. Så kvar blir bara 2 stycken. För 7 minus 5 är 2. Och det här eftersom basen är 1 så kan jag räkna ut också att det där är 9. Det vill säga regeln. Om basen är samma så kan vi alltså ta täljarens exponent minus nämnarens exponent. Och så får vi det kortare. Jag ska visa på följande exempel. Kontrollera först att basen är samma. A upphöjt till 4 dividerat med A upphöjt till, kom ihåg det här är en osynlig etta. Alltså täljarens exponent minus nämnarens exponent. Alltså här finns egentligen 3 stycken A som multipliceras. I det här kapitlet kommer också lite multiplikationer med inräknat och divisioner, allting lite blandat. Så du får övna alla regler samtidigt. Så börja först med att fixa till täljaren. X upphöjt till 4 gånger x upphöjt till 2. Kommer du ihåg vad det är för regel vid multiplikation av potenser med samma bas? Jo, 4 plus 2. Jag gör ingenting åt nämnaren ännu. Sen när du blir riktigt van så kan du göra allting i samma. Men nu gör jag det i två olika steg. 4 plus 2 är 6. Så i täljaren finns det 6 stycken x. I nämnaren finns det 3 stycken som multipliceras där. Potensen är 3. Och sen följer jag den där regeln, samma bas. Så x upphöjt till 6 minus 3. Alltså det här är x upphöjt till 3. Lycka till med divisionerna.